äntligen här. Efter många veckors uppehåll. Vad har jag hållit hus? Vad har jag varit? Har jag dött? Nej, men jag... Ingen vet. Så jag tänkte bara ge en liten lägesuppdatering. Vad har jag gjort de senaste veckorna? Go! Jag har här fått sommarlov. Och det känns så himla bra. Jag har varit på världens underbaraste, mest fantastiskaste konfaläger. Och jag bryr mig inte om hur min svenska var där. Det var så kul. Och jag har varit väldigt produktiv. I vilket fall som helst så tänkte jag att eftersom jag varit borta nu några veckor så ska jag komma tillbaka och låta er lära känna mig igen. Så vi kör en frågestund. Det här var inte frågestund. Jag bara ställde frågor på Instagram. Jag fick a lot of frågor. Tack så mycket, ni är bäst. Så nu svarar vi på dem, tycker jag. Wow. Nej, det där var inte bra. Så ja. Hur gammal är du? I am 15. Kan jag göra vad jag vill nu? Köpa energidricka. Oh yeah! Din värsta mens. Det är en story som är så himla... Alltså, jag fick det verkligen på sämsta möjliga tillfälle. Usch. Jag kan bara säga att det involverar en simhall. Vill ni att jag gör en video och berättar om den? Shorts eller kjol? Tada! Vad är jag på mig just nu, eller? Jättebra visat, alltså. Det känns tryggare att ha shorts, så shorts. Vilken är din första video du lade på YouTube? Det är en hemsk... Uschig video, nej, jag är så för. Okej, jag var typ 11 tror jag. Och så fick jag någon idé om en sketch där jag går hacka grönsaker. Sen typ tycker jag att det är jobbigt att hacka grönsaker, kommer inte riktigt ihåg. Och sen typ blir jag sur och sticker ifrån. Så dålig idé, så dålig video. Usch, usch, usch. Men vill ni se lite av videos som kommer här? Ska jag visa om man skär en sån här hårig grej. Vad det än heter. Först skär man den i mitten. Sådär. Och sen skär man den så här. Alltså i mitten på i mitten delen. Känns vad den har. Okej. Och nu återstår det bara att smaka. Stopp där. Ni behöver inte se mer. Kan du tala flytande finska? Och så kan på så mycket att säga aina oi han satar och sen tista. En del är det just sanna ni. Måtta man kulla ymmärrä sitä hyvin kun koko meidän suku on Suomesta. Ja meidän perhe on se aina perhe Ruotsista, niin kun mä oon siellä, niin mun pitää aina puhua suomea, kun ne ei osaa yhtään sanaa ruotsiksi. Vaikka ne oppii ruotsin kieltä koulussa, mutta ei oikeasti kukaan jaksa sitä oppia, niin mä ymmärrän heitä. Mitä mä halusin sanoa, en tiedä. Osaan kyllä puhua suomea, mutta en ihan satarosesti. Ja mä luulin, että ymmärrätte sen nyt. Kiitos! Mun nimi on Bea. Något som intresserar dig extra mycket. Chips. Och YouTube. Och serier. Och min mobil ibland. Vilka är dina favoritchips? De här. Vad de är goda. Vilken är din favorittröja? Har folk sånt? Okej, jag ska kolla. Jag gillar den här. Ja. Jag älskar den här tröjan! Oh. Det ser också ut som att det är en bebiströja typ så... Ja, oj, fel om. Så. I love this. Har du en kille? Vad är det ens för fråga? Såklart att jag inte har den. Fast jag trivs faktiskt fett bra som singel på riktigt. Vad betyder det här? Ja. I mobil, så jag också. Ska du utomlands på sommarlov? Vilken app redigerar du med? iMovie. Och det är faktiskt ingen app. Det är ett redigeringsprogram. Ser du? Ingen app, redigeringsprogram. iMovie. Är du kär? Jag tror faktiskt inte det. Och det är så skönt. Jag känner mig så fri. Jag känner mig så levande. Jag känner att sommar kan erbjuda vad den vill. Vilken är din bästa selfie-position? Nu ska vi se här. Förbereda. Så, den. Okej, nu kör vi sista frågan. Kan du stå på händer? Vi provar, jag tror det. Ja, oh, jag stod inte så dörren. Och det var alla frågor, tack för alla frågor. Tack för alla svar, Bea, varsågod. Och tills vi ses nästa gång, vilket är snart. För nu tänker jag inte försvinna i 3 veckor igen. Så får ni ha det superbra. Och
och gilla videon om ni är taggade på massa videos. Och så ses vi nästa. Hejdå! Stäng av kameran, Bea. All the single ladies, all the single ladies, all the single ladies, now put your hands up, up in the club.